Nej, jag måste, jag är helt tvungen. Vad hände? Jag råkade stoppa hela videon, jag skulle bara pausa. Nu måste jag vänta typ 2 minuter till. 3 minuter. Det är inte någon. Nej, då har jag bara väntat i 6 minuter och suttit där. Ja. Men det är dryga, slösa 6 minuter. Jag tror att man ska ta vara på dagen som om den sista man lever. Mm, det är inte den sista jag lever. Det vet jag. Fast man inte vet när man dör så vet jag inte det. Mm. Men man ska ändå ta vara på den, som om det vore det. Ja, exakt. Ta vara på den. Jag slösar bara bort den just nu. Kanske någon mening med att du skulle vara så. Allt har du. Gud, ja. Det har du. Allt har du. Marcus, och din mening var så att ni skulle kunna föda ett till barn. Lillkubbas. Och min pappa och din mening var... Hörde han för att han pratade om, för Marcus sa, du ser att han pratade med mig eller? Pappa, vi pratar med. Pappa, vem är det? Marcus, jag pratar på telefon igen. Pappa, vem är det? Igår hade de gått snowrace i 2 timmar. Så hade de åkt på något ställe. Marcus hamna såklart. Så hade de jättemycket så skulle len kliva av. Så hade de sjunkit hit ner. Och de bara stod och tittade på Marcus. Ja, då sjönk. Sjönk ner i snön. Så han stod ner i snön här. Han var jättegud. Han hade bara stått och tittat på Marcus. Det är gulligt ändå. Han bara kom och såhär. Ja. Gud, tänk när jag gjorde det när det var för djupt en gång. Gud, vad rädd jag blev. Va? Ja, men jag gjorde det när jag var... Jag vet inte hur mycket gammal jag var. Jag gjorde det i alla fall. Så jag var... Vad gör du? Sätta knapparna. Jag har varit jätterädd kan jag säga det. Vadå, hamnade du så för dig? Ja, jag kom jätte snabbt. När du var vuxen? Ja, jag är vuxen var det. Men jag var inte barn, jag var typ, jag vet inte hur gammal jag kan vara. Jag var fan rädd. Jag är alltid rädd att jag ska åka ner i sina hålan nere i snön. Ja, fast i backen då, det är inte värre för det i alla fall. Men varför sa du så för? Vadå? Varför sa jag, i backen behöver du inte vara rädd för det i alla fall? Ja, nej, men det behöver inte vara, för där är det ju pistat med sådana tunga maskiner. Det vet du vad det är, de stora maskinerna. Det kan man ju vara rädd för om man exempelvis åker där det är opistat. Alltså, Åh, det var tag. Det är din. Tack. Men du, vill du ha den i badrummet när du ska på hyllan eller vill du ha den i ditt rum? Vad tycker du? Det här är upon my liar's chair, full of broken thoughts, I cannot repair. Beneath the stains of time.